Hello there, whiskyälskare. Och framförallt ni som gillar er whisky, oftast trippeldestillerat och från den gröna ön Irland. Har du varit på Irland? Nej. Inte jag heller. Jag skulle vilja åka dit. Jag också, och jag skulle hemskt gärna vilja besöka Teeling. Ja. Då åker vi ganska centralt. Ja, det är i mitt i Dublin. Mitt i Dublin. Ganska nytt destilleri. Ja. Och jag kan säga så här, att tre av sakerna vi ska dricka idag är faktiskt kokat på det nya destilleriet. Ja. Oj, vilken var det där? Nej, det är jag kvar i glaset. Det är nämligen single pot still. Ja. Den är kokad där. Ja. Och Black Bits, som jag ska berätta om när vi kommer till den. Spännande. Jag tycker Teeling är ganska bra vid det faktiskt. De har väl någon grain, bara ren grain. Ja, som är jättebra. Rövinslager som är 7 år. Fantastisk. Mm. Ja, alltså, Teeling börjar lite bli ett favoritdestilleri till mig faktiskt. Ja, jag vet det. Att det är det. Jag håller med att det är bra, men jag vet att det börjar bli favoritdestilleri. Ja, därför att de är lite... De har gemensamt med Mackmyra i Sverige, att de... Alltså, de experimentera hejdlöst. Ja, det känns så. Just nu verkar det helt galet alltså. Ja, till exempel här har vi en trippeldestillerad rökig. Ja. Ja, det har väl aldrig hänt förut, så att det är lite coolt. Connemara var den trippeldestillerad. Det kommer jag inte ihåg. Men alltså, de lagrar på de konstiga fat. Jag vet att den finns inte i Sverige, men de har någon där fat där lägga ingefärsk dricka på. Ja, det har jag. Alltså, det är helt galet. Ja. Och det tycker jag är lite kul. Det är absolut roligt. Så att, ja, jag ser fram emot att få prova det här. Ska vi få prova 18 år igen? Jajamän. Alla de här fyra, vi har ju 6 glas, men de här fyra kommer att komma på Systembolaget i år eller tidigt nästa år. Okej. Okay. Så de 4 första glasen är de här då? Ja. Mm. Och sen har vi 2 specialare på slutet. Yes. Ja, det är du som leder. Jag har ingen koll alls. Det menar jag också. Det här ska bli jätteintressant. Vi ska börja med en som heter Small Batch Plantation Rum Collaboration. För Teeling samarbetar ganska mycket med andra företag. Mm. Då är det den. Med Pineapple? Ja. Lanseras den 15 december på Systembolaget. 569 kronor. Mm. En ganska bra pris, måste jag säga. Ja. Men då kan man ju säga så här. Det jag gissar nu då, lite grann, det är att det är lite samma... Det är deras vanliga small batch, fast den har fått en slutfinish på fat från Plantation. Okej. Okay. Ska jag tro att det är. Ja. 46%. Så du menar att det är rom? Ja, jag tycker man känner ganska tydligt att det är en rom-lagring. Mm, det är det. Den är lite såhär arraksötma liksom. Jag tyckte pineapple var ett bra namn. Ja, absolut. Det är sådana toner. Ja. Det är sådana exotisk frukttoner. Den här luktar jättebra, ska jag väl säga. Ja. Klart, det luktar sött också. Mm. Oj, oj, det var jättemycket rom i smaken. Den är jättegod. Va? Jag gillar ju rom. Ja, jag vet. Jag var lite förvånad att det var så mycket rom i smaken. För det var lite mer än en doft, tycker jag. Absolut. Ja, det var inte dum. Jäkligt kul. 553. 569 kronor. 569. Ja, men den var god. Den känns ren. Den känns äkta. Den känns irländsk. Med en touch av... Ja, Karibien alltså. Jag tycker det var lite mer än en touch i smaken. Absolut, det var mer smaken. Gillar man whisky och rom, alltså då kan det inte bli fel med den här, känns det som. För jag dricker ju andra romfatslagringar och det har inte varit lika mycket rom i smaken, tycker jag. Ja, det är verkligen mycket rom. Mm. Det är nästan så att du dricker rom. Alltså, det är... Ja, det är 50-50 romwhisky. Ja, och det är kul. Det är det man vill låta. Ja, precis. Nej, den för mig smaken i alla fall. Sen går vi över till single pot still. Mm-hmm. Och då kan vi bara dra en snabb, vad är pot still? Ja, kör det. Ja. Pot still är en stil som bara finns på Irland. Ja. Det finns bara egentligen, nu finns det 2 single pot still på bolaget. Det är från Teeling single pot still och så finns det Redbreast. Pot still kom av att det var en maltskatt tidigt 1900-tal i Irland. Staten ville ha pengar. Mm-hmm. Då gjorde man en skatt på mältat korn. Mm-hmm. Och för att spara pengar, då slutar de mälta allt korn, utan de mälta bara en viss del av sitt korn. Just. Så det är en blandning av
Mältat korn som du gör mäsk på och sen destillerar. I en potstillpanna. Yes. Så single potstill, det är ju... Ja. Mm. Ja, men det är riktigt. Helt rätt. Så är det. En väldigt irländsk stil. Mm. Det var det första de kokade när de byggde sitt nya destilleritilling. Det berättar masterdestillen Alex Chasko i en intervju på Whiskey Tower. Mm. När vi intervjuade när vi var skriven en blogg. Något tar sig. Mm. Vet du vad det här får mig att tänka på? Jag provar här. Ja, jag kan gissa. Ja, tell me. Det är lite rye-tonen. Ja. Och förklara själv. Ja, att det blir kryddigare. Det är kryddigare. Mm. Och just det här, den här att kornet inte är mältat. Det blir lite kryddigare. Ja, det blir det. Det blir kärvare. Ja, och lite mer så här rågbrödstoner liksom. Ja. Jag tycker den är skitgod, ja. Mm, det var nu har jag inte priser på den där. Nej, men den är god. Den finns på bolag idag. Ja. I beställning. Yes. Gör den. Och är alla med 46? För de kör väl någon chill på alla sina, va? Standard på dealing. Ja. Bara det gör att man gillar dem. Yes. Måste jag säga. Mm. Då går vi till 18-åringen. Mm-hmm. Den var nästan röd i sin ton. Finish på Shiraz. Australiensiska Shiraz-fat. Ja, och inte det rödvin. Då vet ja, Shiraz är det rödvin. Ja. Mm, vilken och pondus. Ja. Renaissance 2, det måste man se i det här. Jo, jag ska säga priset. Nu är vi uppe faktiskt i 1499 kronor. Lanseras den 24 november den här månaden. Mm, men nu pratar vi risk. Nu pratar jag whisky. Mm. Oj, oj, oj. Det här är liksom så här supermustigt. Alltså, det är... Det känns i halsen när man sväljer den här. Den här river till. Med sin ålder så river den till. Ja. Det är väldigt mycket ektaniner. Ja, det är galet. Den är, det är fascinerande faktiskt. Mm. Det är ektoner, det är källare, det är lite russin, det är ganska mycket kakao tycker jag. Mm, det finns sådana toner, absolut. Och liksom, ja, det blir lakrits blir också. Ja, sjuk god. Mm. Det, alltså, du har fått in i munnen, är det så att den får panik? Så den bara, alltså, för mig blir det liksom en krigsscen i munnen. Mm. För att den får panik i min mun så att den bara blommar ut och den bara kastar ur sig smaker och toner och kraft och energi. Den här är jättegod. Det här är en supergod whisky. Det är klass på den också. Den är väl en klasston. Ja, det är. Den är väl värd sina pengar. Ja, det måste jag hålla med om. Alltså jag har ju, kommer du ihåg när vi provade den här 24-åriga Tealing? Mm. Alltså bara, åh. Ja, det är som att få gåshud när jag tänker på det. Det är så, det är bland det bästa jag smakar faktiskt. Nej, men det är en stilfullhet över en klasston över Tealing. Det de ger ut. Ja, det är sjukt bra. Och att de är liksom så här lite lekfull och experimentaktig. Det tycker jag är kul också. Det är också roligt, det håller jag med om. Nu kommer vi till Black Pits. Och jag var med för en och en halv, två veckor sedan. Så var jag med på en onlineprovning med Tealing Destilleriet. Där vi fick sitta och lyssna på bland annat Master Distiller. Alex Chasko. Mm. Mycket sympatisk herre tyckte jag det var. Och då berättade han, det här var det andra man kokade när man hade byggt nytt. En rökig trippeldestillerad irländsk whisky. Ja, jag var lite nyfiken när du nämnde det. Och, ja. Och då sa han att när de började koka den här då tänkte han så här, shit, vi måste tänka om. Det är, alltså borta röken när de destillerar den tredje gången. Mm. Den är borta. Och då gick han upp till de som ledningen då. Bröderna Tealing. Och så sa han, jag tror att jag måste tänka om. För det är inte så jävla mycket rök kvar när jag har destillerat en tredje gång. Nej, så de. Det är våran. Vi ska ha trippeldestillerad rök i whisky. Och då hörde det sig. För när jag var på Belvini, när de gav ut sin Peat Week. Mm. Då fick vi prova rökig Belvini i olika åldrar. Mm. Och där är liksom röken kommer och går med ålder. Ja.
Och det är samma sak här i. Det har liksom kommit och gått, så det har blommat ut rök efter ett antal år i faterna. Det är fascinerande. För den här... Det är rök, ja. Den är rökig. Det är ingen rökbomb, men det är en ganska tydlig rökighet där. Det är absolut en rökighet. Jag tycker den här är jättegod. Jag tycker den här är skitgod alltså. Det är rök, det är blommor, det är frukt, det är kola, det är vanilj. Det är cykelslang. Ja, och det finns tobak där tycker jag. Mm. Ganska mycket. Jag tycker det här är en sjukt bra rökevisk. Det här är sjukt bra, håller med. Och det är lite fascinerande med den här trippeldestillerade, rena klasstonen de har. Ja. Att den rimmar så bra mot den här, med den här röken. Ja, det är jättefascinerande. Nu ska vi säga Black Pits, 46%. Den 2 februari 2021. Nu var vi tidigt ute. Ja, 599 spänn kommer att kosta. Ja, vi är lite tidigt ute. Ja. Nej, men den var riktigt bra. Riktigt bra. Den glädjer mig. Ja, jag tycker... Ja, jag varit också lite lycklig och tänkte, vad fan, det här är liksom en rökvisky för mig. Ja, känns det absolut. Som. Ja, men det är det också. Jag förstår vad du menar, för jag vet hur du är. Ja. Så att det är en rökare för dig. Så, nu har vi provat den. Nu ska vi gå. Det här är... Ja, den här fick jag också prova på samma provning. Mm. Det är en romfatslagrad från 1996. 23 år gammal. Oj. Och då tänker man så här, irländskt, det är en romfinish. Oh, nej! Den har legat hela sin livslängd på ett romfat. Det verkar inte hållet. Ja, funkar det? Mm, det får vi se. Ja. Det funkar. Alldeles utmärkt. Mm, det funkar hur bra som helst. Och då berättade också den här Alex och en annan att det här liksom fatna, de har legat i lagerhuset på Cooley. Förmodligen har man glömt bort dem. Mm-hmm. Och då trodde man att, ja, de här är ju... Det är bara kasta. Det går inte att dricka. Men shit, säger jag bara. 23-åring. Romfatslagrad irländsk trippeldestillerad whisky. Den har ju en skumton. Det är ganska mycket banan. Ja, banan är det absolut. Mm. Den har en skumton. Ja. Jag kan säga det att den är betydligt citrus, mer citrus och bananlik än i smaken var i doften. I doften var den nästan så att det var 70% rom och 30% whisky. Ja, precis. Men inte i smaken. Nej. Utan där har whisken behållit sin karaktär. Den har liksom den har hållit ut kampen. Det funkar liksom. Mm. Den här kan man köpa på Tealings hemsida. Mm. Eller om man besöker destilleriet så står ett fat i besökscentret så får du buteljera din egen. Mm. Ja, det var en annorlunda ton. Det, ja. Det här är en väldigt speciell virre. Ja, men det är ju sjukt jävla gott. Ja, det är jättegott. Men det, jag kan inte säga att den är sjukt jävla god. Den är sjukt jävligt spännande och ja. Annorlunda. Och det är det som gör att man hajar till. Ja, det är kul att prova liksom. Absolut. Sen, den sista vi har här. Det är också en sak du kan buteljera själv på destilleriet. Okej. Okay. Och det är den här single pot-stilen. Mm. Fast det får ett bourbonfat. Den är bara bourbonfatslagrad. Okej. Okay. First still. Och den är på 62,8%. Helt. Ja. Det är direkt... En ung bourbon-lagrad single postil. Mm. Och man känner ju ganska mycket punch i den här. Mm, den här kommer att bränna till. Mm. Det är ett alkoholbett som är... Det är klart, det är liksom en flat näve i ansiktet. Mm. Men... Också lite rågaktig. Ja. Lite rivig så här. Väldigt rivig, väldigt kryddig. Mm. Men det funkar liksom. Jag menar bara det här. Jag tycker det är god. 4 år gammalt liksom. Ja, jag skulle gladligen ha en sån här flarra hemma. Ja, 4 år, fatstyrka liksom. Ganska torr. Ja. Ja, den här är ganska god. Ja, men jag tyckte också. Inte godast på ordet, men den är
Den är väldigt vanilj. Otroligt ja. Mycket vanilj. Ja, det är First Hill Bourbon är det. Alltså, ja, det här hade... Ja, det känns nästan som ren vanilj. Ja, jag säger bara så här. Teeling. Ja, det är klass. Det är... Det är högklass, ja. Måste jag säga. Och det är så kul att nu att vi börjar få saker från deras nya destilleri. Ja. Och ja, jag kan inte säga något gott om det. Jag börjar gilla Teeling mer och mer. Jo, jag vet det. Jag har märkt det. Och det är roligt. Mm. För att de är bra. Det är skitbra grejer. Ja, och det är så... De har en sån klasston som jag säger. Mm. En grundklasston. Och den behåller de rakt igenom. Ja. I det de ger ut. Och det visar på klass. Det tycker jag. Och det är lite kul. Är man på Irland och gör de gör ju väldigt mycket, de gör väldigt mycket för att samarbeta med andra företag. Som här samarbetar med Plantation. De har samarbete med olika bryggerier på Irland. Ja. De brygger öl som lagas på Teeling-fat. Och sen tar Teeling de faten där de lägger öl på. Så lägger de whisky på. Ja, ja, massa sådana grejer. Det är häftigt. Och det kan man köpa på deras hemsida. Det är ganska dyra öl. De kan kosta så här 5 pund styck och sådär. Mm. Så det är ganska dyra grejer, men det är kul. Ja, verkligen. Det här var gott. Det är roligt. Och ja, nu vet ni vad som kommer fram till den 2 februari 2021 från Teeling. Mm. Ja, då säger vi så. Slandigt nästa gång.